Dagens nyheter den 13 september 2018. Svenska bankerna hängde på en sytråd. Dagens nyheter har kartlagt dagarna när syrebrist rådde på marknaden efter kraschen i Lehman. Sex effekter som förändrade världen. Brexit och minusräntor följer idag. Han blev uppsagd under finanskrisen. Shortor blev ingenjörens nya affärsidé. Valdeltagandet kan vara högsta sedan 1985. 81,1% enligt preliminära siffror. Därför ökar inte din lön trots hög konjunktur. Fem skäl att radera dina sociala medierkonton. Personalflykt skapar kris på Dramaten. SVT ska sluta med kritiserade markeringar.